James. Morra. Ska du matcha idag eller? Yes. Skönt. Vem ska du möta då? Turkiet. Ja, ja. Han är skitstor ju. Jag har inte sett det. James, jag hörde att du gjorde en skitbra imitation av hur ryskan Sofia mötte såg ut efter matchen och hur hon gjorde. När hon gick med sina kompisar? Ja, hur gjorde hon då? Varför höll hon sig för näsan? Hon hade ont. Your girlfriend. Jag tänker att jag är likadant idag. Mm. Vadå, men ryskan också? Ja. Fan vad taskigt, hon är skitliten ju igen. Jo, nej men det blir så. Evelina, är det match idag eller? Vad kul, du ser glad ut. Ja, men jag ska på match. Ja, men det är jättebra. Problemet är ju det att jag har... Hur, vem möter du? Polen. Polen i Polen. Bra. I'm the coach ski. Vad är det? Bra ski. Ja. Och August är samma biten som vanligt. Det är lite tyst idag. Ja, bra. Korvar. Billy suger. Hej Billy. Hej Marcus. Ska du matcha idag eller? Nej, jag ska gå på lördag istället. Jaha, vad fan pratar jag med dig för då? Vad är det för sort sausage? Det är korv. Det är korv. Det är korv igen? Jo, men vad är det för sort? Nej, den är vit. Aha, fan. Nej, exakt. Slutar du dra höger och åker sen så stannar du då? Ja. Yes. Känns det mycket bra. Fortsätta framåt där med vänster. Ja, jag skulle vilja säga till min flickvän. Ja. Vad heter hon då? Anna. Anna. Anna Björkegren. Ja. Du har en hälsning du vill göra. Och då är det så att jag vill hälsa till min älskade mamma att hon är bäst och att jag saknar hennes mat. Inte brorsan? Jo, såklart. Ja. Och pappa och ja. Mackan och polarna och så vidare och arbetskamraterna och så här. Men just nu är det mest till mamma. Jag sätter mig i kaffekopp på handen när jag kommer på honom. Det är min grej. Jag hörde att det var någon som vann idag. Var någon som vann idag? Yes. Var det du eller? Nej, eller jo. Skönt. Ja, var det kul? Jag kändes skitdåligt under matchen, men jag vann i alla fall. Ja. Skönt, vad mötte du? En ryska heter jag. Ryska? Ryska. Bra jobbat, de brukar ju vara riktigt tuffa och svåra. Exakt. Bra jobbat. Hon var ung, och stark. Okej, ung och hungrig. Yes. Men du bara, tog sönder henne. Du tog sönder henne! Ja. Bra. Skitbra känns det verkligen. Bra jobbat. Tjena, Vessla. Peter. Det är bra. Ja, själv då, vad gör du? Det är bra. Håller på att massera Sandra. Ja, är det här inne eller? Ja. Var du på toaletten? Ja. Är det riktigt skitgöra? Riktigt jävla skitgöra! Ska du mörda? Det är så dirty job, but somebody gotta do it. Ja. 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 Fan. Vill du följa med? Ja. Jaha, det är där inne. Du tror jag skojar. Ja, ja. Filma så här. Nej, hon ligger där naken. Jag kan inte filma. Oh!
Tjena! Tja! Vad bra det gick! Roligt! Jag vann! Ja, bra kört! Tack! Bra kört! Hur kändes det då? Kändes det bra eller? Nej, det kändes inte sådär jättedå. Nej, men liksom du kom in bra i andra ronden. Ja, tyckte jag. Jag kom liksom aldrig riktigt igång där. Nej, första, men okej, vad fan, det är första matchen. Bra kört. August, vad tycker du om Evelinas match? Jättebra. Ja. Fantastiskt, det är första gången jag satt här mästerskap för Evelina. Nervöst innan som det ska vara, så en jättebra prestation. Igen första rond. Sen tog Evelina över. Rond två och rond tre var ju skott på ett mål. Det var jättekul. Är du nöjd? Ja, väldigt nöjd. Det är en final. Till och med stolt. Va? Nej, ska inte överdriva henne. Jo, det är klart att vi ska. Ja. Ja. Kul! Yeah. Grattis! Tack! Alltså, du ser jävla ledsen ut här. Du vann ju. Ja, det var lite grötigt, men fan, skitsamma. Du vann ju. Ja. Du spöar Jonathans farsa. Han kommer döda dig när du kommer hem. Nej, han vet inte var jag bor. Du hamnar på hans low kicks lista, du vet. Ja. Det är där jag är redan. Sofia kollar dem också. Hej. Tjena. Vad tycker du om Sandras prestation? Vad bra. Vad bra. Kan du prata lite högre som man hör? Jag är lite, inte så mycket röst kvar. Jaha, är det därför? Ja, det var bra. Blir man inte snyggare om man blir filmad underifrån? Nej, då ser man dina näsor. Ja, så att det känns skönt. Ja, det var skönt. Det var riktigt skönt. Kul. Alltid skönt att vinna i Finland. Tjena Glamme! Ja, tjena. Hur känns det att du var EM juniormästare då? Det känns kanon, känns det. Ja. Men du ser lite glad ut då. Hej. Blir det godis igen nu? Ja då. Jag köpte en mandelbar. Bra. Ja, på Lidl. Ja, det är bra. För 1,50. Jag tyckte du jobbade skitbra, men jag tyckte du använde lite för lite low kicks. Ja, men de satt bra ändå. Men jag kunde använda mer. Håller med, men jag var lite trött. Nej, var du? Ja, lite grann. Ja, det får man vara. Jag tar en banan och en mandelbar. En banan! Bra kämpat, grattis! Tack! Ja. Jag har ingen röst kvar, men fisteputt på alla i Göteborg. Ja, jag hörde inte. Kör igen. Fisteputt på alla i Göteborg. Ja.